Där hör vi signalen, då kan kampen äntligen börja. Ja, man får nog säga att han går ut relativt lugnt här. Det kan faktiskt hända att han har hamnat i en ond cirkel om det vill säga. Och nu kommer mamman in på banan. Du, nu måste du gå upp. Jag ska gå nu. Hallå? Kom igen, upp och hoppa nu.